Ja, det här är i alla fall den typ av koja som de hade på Horndals bruks skogar och senare Domänverkes. Och en sån här koja fick ju kolan bo då i 3 veckor under tiden som kolningen pågick. Och sen då när de har rivit ut milan då fick han ligga några dygn på kolbotten. Den var ju varm att ligga på. Den vakta kolen. I Våtmarö kallar de ju mest de här kojorna för kolbon. Så. Men vi sa ju alltid kolkoja. Var det inte kallt att bo i en sån här på vintrarna? De hade ju el då hela tiden. Hela dygnet runt? Ja, dygnet runt. Och det var så varmt i det kolkojonet. Sen på kvällen då gick han ut då och la på spjällen. När det var bara lite glöm kvar. Jag har ju legat i en kolkoja en natt. Det var ju när Gustav kolla uppe på Myrberget. Så sa han att hvis du kom dit någon gång och ligga över. Så en kväll då traskade jag iväg. John och Åke och jag dit. Jag ångrar ju det än att vi inte hade någonting med oss. Vi kom dit 3 stycken och han hade fattigt och kravligt hemma. Han bjöd ju på kaffe och åt bröd. Det var ju en annan. Så morsan vet av att vi skulle gå dit så hon ju alltid skickade med någonting. Hur mycket tjänar man på kolningen? Ja, kolan han hade, de räknade ut hur mycket kol det skulle bli om milan. Och vart det mera kol än de räknade ut att det skulle bli, då fick kolan pengar för de kolen som var över, de kallade han för överkol. Men han hade väl några dagpenning kan jag tro, annars skulle det inte gå ihop. Annars, när han högg, det högg de ju alltid på ackord. De hade väl en 12-15 öre för de högg ett kolveres. Och så skulle det dels vara anbarka. Och så skulle det vara 1 meter högt i toppen. Nästan jag frågade om det var 1 av 10 för det skulle vara torkningsmån på. Det hade de 12-15 att göra för. Så man var inte fet på att det går skogen i dag. Händer det inga olyckor? Nej. Det hände väl olyckor. Det var ju kolare som ramlade ner i milan. Det hände aldrig någon olycka på. Jag vet här kring. Men de hade ju en klubba och slog framför sig på milan. Utifrån det skulle vara någon sån här fräthål som de kunde rå. Sen på senare tid då började de ju kolla med skorsten. Gjorde bara en skorsten av en fyrkantig trätub. Som har rest upp på den ena kanten av milan. Och då körde de ut milan på en vecka kortare tid. Men det vart inte lika bra kol. Det gick för fort det. Ja.
Hur ofta hände att det brann upp då för kolan? Ja, här kring har jag aldrig hört någon gila som har brunnit. Men vi såg ju det här på tv. Så någon hade sådana besvär och byggde koja och reste in mila. Gjorde den väl bara för att filma. Och så han tog el. Alltihop brann upp. Han grät ju under gamla kolan som han... Jag har tänkt på, jag var det både löv och barvi i en mila. Ja, det hade ingen betydelse. Och sen var det mycket lumpar då. Det mesta av kolven, det var ju toppar då när man hugger timmer och massor. Var topparna kolhögda och en kolv i år. Men så lumpar de och gör ruttna trä. Och det där var lite lurt sen för när de rev ut, för det är de lumpbitarna som vill jag gärna bli glöd kvar i som kunsat eld på kolen. Vi körde in mycket milen under hästhagen, Myrsvehagen. Jag minns en gång när jag var i hästhagen och körde in mila. Han var ju så rydligheten när Anders Erikqvist hade kolan. Han skulle vara så precis så att han pallade i så. Han skulle ha grann vid ibland och gräver. Det var inget det som passade. Vi kom fram och vi bara vickade i år. Blev i botten och så sen skulle han resa. Så. Farsan har varit arg till sist och sa åt Gustav att han utan grälar så skulle vi köra hem. Inte var så bra. Han högg ju på en ner till rossen. Cyklade från Våtbo och dit. Jag vet inte om det var is han kunde gå ut till öarna sen eller om han rodde rent om. Så en kväll när han kom hem då bara sa han att han var så rysligt trött. Så han gick och la sig och han vaknade och ner. Ja, körde ni kolen till Horndal hela tiden? Ja. Fick ni något betalt då som körde? Ja. Vi hade ju... Vet jag hur de räknar... Om de räknar stigar eller... Eller om det var dagpenning. Men vi körde två vänder om dagen till Horndal. Ja, det är två stigar efter varje häst då? Ja. Stigar, vad var det? Kolstigar. Såg du aldrig någon sån? Inte som en släde, eller? Ja, de gick ju på släde. Mm. Korgar liksom, ja, stora. Ja. Jo, det har jag sett på film. Ja, fanns väl någon kvar i vårt jo, på jag har något svagt minne av en sån där storkorg-historia. Jag minns en gång när vi hade basväg då genom skogen. Och så kom vi fram där uppe vid Rosslandet. Sen skulle man ju fram till... Det fanns ju två korgbryggor i Horndal. En som var nere vid järnvägen. Liksom på den här sidan station. Det kallade han för statens kolbrygga. Så var det en vid Horndals gård. Det gick ett stickspår in där. Och det var Horndals bruk. Så det gick direkt till kolhuset i Horndal. Men de där bryggorna var ju så hög då så de kunde köra under den. En järnvägsvagn.
Och så sen då så var det ju ett snedplan då ner på bägge sidor. Så man fick ta en jävla fart med hästen när man skulle upp det då. Och lite rädda var väl hästarna i början, och så var lite krångligt. Då. Sen hade de liksom en ficka där. De kunde veva för en lucka. Och in där fickan gick en kolstig. Och ibland då, utan att man visste över, då var det mätning. Då drog de för den där luckan, så fick man vicka i en stig då. Och då skulle det stämma med måttet. Annars så var det avdrag. För då, när de körde kvar, de hade ju betalt för stig av bruket då. Och stämde inte det, då fick de avdrag sen. Och alla försökte ju gillra upp till rekorden så det skulle bli så mycket som möjligt. Ja, vad gjorde de? Lade de in något annat i botten, menar du? Ja, de fanns ju stora kål, vet du. De lade dem lite kors och tvärs och gles fylld upp bra. Men, vilket mygel. Den där gubben som stod på ryggen, det var jag i allmänhet en gammal skogvaktare eller kronjägare. Och då var det en som vi kallade för kronjägare Larsson, en gammal kronjägare. Han var kolgillare och han gnällde så rydligt den där gubben. Och så kom Bagget Alfred och körde nere från bryggan. Han hade nästan lika mycket kol med sig hem som han hade dit.